Jag heter Emma Lassen och jag är enhetschef och barnmorska på kvinnokliniken. Och Thomas Björk, överläkare på samma klinik. Jag har varit här några år nu. Tidigare var jag också chef för barn och kvinna för många år sedan då, tillsammans med flera av de föregående talarna. Men jag kommer tillbaka här sedan några år tillbaka. Kvinnokliniken är ju så mycket mer än bara förlossning. Vi har gynmottagning, specialistmödravård och förlossning, BB och gyn, vårdavdelning. På vår klinik har vi 4 överläkare. En ST-läkare, 14 barnmorskor, en sjuksköterska, 2 sekreterare och så är vi en, jag är enhetschef och så är en läkare som har 25% som chef. Då kommer vi till det här med antalet förlossningar som är väldigt fokus på det. Vi hade 2014 354 förlossningar och 355 födda barn. Men vi gör ju så mycket mer än att förlösa. Vi har ju som sagt samma personal eller läkare i alla fall som går på de här olika stationerna. Eller vad jag ska kalla vår klinik. Gynmottagningen hade 3144 besök 2014. Till det kommer onkologmottagning och dagkirurgi som även våra läkare bemannar. Specialistmödravården hade 1180 besök och till det kommer konsultationsfrågor från mödravården. Och det vet ju du. Därför att det blir ofta fokus just på det här. Hur många förlossningar har ni i Sollefteå? Det är ungefär 350 då per år. Och det blir bara en om dagen ungefär kan man tänka. Och det är väl ganska, de flesta föder väl bara, det kan vi ju lätt göra i Sundsvall eller någon annanstans. Om det bara vore det liksom. Men man, precis som flera tidigare har sagt här ikväll, att det bygger ju på hela det här teamarbetet som är uppbyggt under många år. Va? Läkare, barnmorskor och några undersköterskor, de som inte har blivit avskedade, som är kvar. Det är liksom väldigt viktigt det här teamarbetet och allt det här andra, gynmottagningen, alla kvinnor i alla åldrar med sjukdomar, godartade och elakartade. Det liksom kommer ju att försvinna och brytas sönder och också bemannas av stafettläkare till dyra kostnader. Och utöver de där 300, eller inbakat har vi de där 354 2014, så hade vi 566 vårdtillfällen som då var 1473 vårddagar. Det är också väldigt viktigt i statistiken. Vi har även poliklinisk verksamhet på förlossningen och BB där vi tar emot mammor för amningsmottagning, provtagning på barn, barnläkarundersökning när barnet är 2 dygn ungefär. De var 628 stycken 2014 om vi nu ska prata siffror. Och sen det här specialistmödravården som ni ser här, det betyder mer eller mindre komplicerade graviditeter då. För det finns ju dels mödravård, det är de vanliga graviditeterna. Och så specialistmödravård, de komplicerade graviditeterna, de sköter vi under graviditeten alltså. Problemet är ju att vi har väldigt få distriktsläkare här i Sollefteå numera. Det är en extrem personalbrist. Det är 9,5 tjänster, men det finns endast en specialist, Mårten Svensson, i höst. Och han är dessutom studierektor på 25%. Sen är det en till som snart är färdig. Men ni förstår ju själv, den här mödravården som de ska sköta med hjälp av barnmorskor och distriktsläkare. Ni kan ju förstå vad som händer då. Barnmorskorna är väldigt ensamma i det här. På fullt allvar, det låter som humor, men de berättar när jag säger, men fråga distriktsläkaren, för enligt vårdprogrammet ska ju det där skötas av distriktsläkaren. Då skrattar barnmorskan där på mödravården och säger, skojar du med mig? De gömmer sig. De gör verkligen det. De är så pressade, de får stafettläkare, så att om de ser en barnmorska så gömmer de sig ofta. Precis som andra enheter här har berättat om, så är det ju det att det blir ju inte attraktivt heller att bedriva de här mottagningarna om vi inte har alltihop. För ingen är speciellt intresserad av att bara ha vissa delar, till exempel gynmottagning. Det går inte att bedriva
specialistmödravård, till exempel om du inte har förlossningen också, för det blir så mycket olika besked och man kan inte säga till paren vad som gäller liksom, utan då blir de ännu mer oroliga. Och förlossningen är en normal förlopp väldigt mycket, så blir de oroliga så blir det mer medicinska komplikationer också. Och ännu en siffra som vi gärna vill visa upp faktiskt, för att vi har i någon artikel sett Sundsvalls och Örnsköldsviks. Men Sollefteås kostnad för en normal förlossning, den försvann. Så vi vill visa att vi inte sticker ut på något vis där. Det blir lite dyrare naturligtvis om man, det förstår vem som helst, att om det är färre förlossningar så blir det ju dyrare per förlossning. Men som vi hörde tidigare, man gör så mycket annat för samma pengar. Dessutom har vi väldigt få kejsarsnitt, 10% per år sedan senaste 5 åren. Väldigt stabilt, och det är bland de lägsta i landet. Och det är inte så bara litet sjukhus få kejsarsnitt, utan det är precis olika från sjukhus till sjukhus. Så att det betyder att vi har väldigt bra teamarbete med barnmorskor och så, och läkare. Och om vi nu ska prata pengar, det handlar ju inte om det, utan det är risker mest som jag menar är mindre vid vanliga förlossningar. Men pratar vi pengar så måste vi räkna med det också. Vi har få kejsarsnitt. Så att det är lite missvisande siffror det här. Det är billigare än så, våra förlossningar. För det är såklart en annan summa på kejsarsnitt. De har vi inte tagit med. Ja, vi har funderat på, hemma på vår enhet, vad det här ska kunna spara. Och det vi frågor vi skulle vilja att ni tog med er till tjänstemännen när de presenterar sina förslag, det är ju de här. Har Sundsvall bemanning för att ta emot oss och Övik? De får ju inte bara antalet förlossningar, utan de får ju förmodligen även gynpatienter. Till exempel aborter går ju inte att utföra i Sollefteå om man inte har operationscentrum. För att det måste ju gå att åtgärda en blödning eller ja, göra en skrapning. Transporter, akuta och icke-akuta. De tar gärna ambulans redan nu, så att det blir ju förmodligen fler som väljer det om de ska åka längre. Och sen vill vi påminna om ett av landstinget Västernorrlands mål. God tillgång till hälso- och sjukvård med hög kvalitet och hög patientsäkerhet. Kommer det att uppfyllas? Jag kan ju säga att även jag har ju förvånats när man har sett på sjukhussammanslagningar i andra landsting. Att det har sparat så lite pengar, det har faktiskt förvånat även mig. Man har ju sparat väldigt lite pengar på sammanslagningar. Jag tycker det har varit konstigt, men jag tycker de som har pratat här ikväll tidigare, när jag förklarat lite att liksom det finns ju kvar allting egentligen. Och så tillkommer alla transporter, så att det är verkligen så. Något som jag också har tänkt på som jag verkligen vill, om jag skulle säga något personligt, så är det liksom rätt läge idag med de liksom alla andra samhällsförändringar som händer. Samhället förändras ju väldigt snabbt nu, migration och allt annat också som är väldigt ostabilt. Är det rätt då att liksom slå sönder infrastrukturen i det här läget liksom? Är det bra, även om det skulle spara några miljoner? Är det en besparing på lång sikt? Du behövde inte påminna oss. Vi är klar. Ja, jag har både en fråga och ett svar. Jag ställde frågan till Margareta Redén om du behövde fler barnmorskor och mer personal i Sundsvall om det här skulle bli verklighet. Hon svarade ja, det behövs mera barnmorskor. Och det måste öppnas mera yta också naturligtvis. Så det svaret fick jag idag. Men sen sa jag en fråga. Jag får ofta höra, eftersom det här är naturligtvis som ni förstår ofta diskuterat. Och vi ställer många frågor. Mm. Och då säger man att Sundsvalls kostnader är så otroligt låga. För de gör också det svåraste. Vilket gör de andra liksom, BB:na egentligen sämre i ekonomiskt perspektiv. Och då vill jag veta, håller ni med om att ni skickar det svåraste till Sundsvall och ni gör det enkla själv? Det är ju väldigt få patienter som vi skickar. Vi måste ju skicka lite flera nu. Som Britta Björsell berättade, den här neddragningen av barnkliniken. Efter det kan vi ju inte sköta vissa förlossningar som vi skötte tidigare. Det var ju då jag avgick 2005.
i samband med det. Och det måste jag väl ärligt säga, att det har ju ändå fungerat bättre än vad jag trodde att det skulle göra. Men vi skickar bort väldigt lite, och att det fungerat så bra, vilket jag alltså inte trodde 2005, den här nya organisationen som vi har nu, när jag avgick, det är ju därför att jag tror i Sollefteå all personal är liksom så extremt, om vi säger, förutom läkare då, så alla andra så att säga, de jobbar för Sollefteå i alla lägen och tänker ut olika lösningar. Och det är en lögn det här att det skulle på något sätt vara bara de enkla fallen. För många år sedan så kom det en undersökning från Socialstyrelsen att man skulle ha minst 1000 förlossningar. Och då var man tvungen att ta på folkbokföring så att det inte skulle bli att alla små sjukhus skickar bort allt svårt. Och då oväntat visade det att det överlevde fler barn på de små sjukhusen. Det blev väldigt tyst om den där undersökningen sen. Och förmodligen kan det bero på många faktorer, det här nära teamarbetet mellan läkare och barnmorskor, och möjligen, om vi ska säga ur läkarperspektiv, många gamla läkare, liksom sådana där överläkare direkt i jouren. Liksom. Det är det första. På Huddinge kan det vara först någon medicinkandidat nästan färdig AT-läkare. Ja, i värsta fall så kan det gå till helsike innan ja, man förstår vad det är som har hänt. Liksom. Så att det inte... i Sundsvall. Så det är väldigt viktigt att vi sållar bort dem. Mm. Obstetriskt är det likadant, verkligen. Sen, får jag bara svara på den här frågan om... vad var det jag skulle svara på? vad sa du mer? Du sa någonting om bemanningen. Ja. Ja, absolut. Och vi har ju provat. Vi fick ju ett krav att vi skulle stänga jul. Tanken med det var att vi skulle inte tvinga, vi skulle erbjuda våra barnmorskor att åka till Sundsvall och jobba för att inte ta ut semester som de inte hade. Det gav ingenting. Det gav flexledighet, det gav någon semesterdag. Lite sånt där. Ingen åkte, och det vet jag att så kommer det inte bli i ett sånt här läge heller. Så vad de ska rekrytera dem, det vet jag inte. Jag har en fråga. Du tog upp det här med vakanser, och jag är lite nyfiken på hur upplever ni era vakanser? För idag när vi fick vår föredragning så fick vi ju höra att det var väldigt stora vakanser på Sollefteå sjukhus. Så egentligen när jag hörde den siffran så förstår jag inte att ni kan bedriva verksamheter. Men hur ser det ut som totalt, och i synnerhet då på, om vi säger BB-avdelning och kvinnoavdelning, eftersom det var där som det lät som att det fanns inte så speciellt mycket? Vad gäller barnmorskor så har vi precis nu rekryterat 3 stycken lokala. Så att vi har just nu full bemanning. Vi har 2 som är långtidssjukskrivna, men det händer ju var som helst. Så att vi har inte stafett, men däremot har vi tagit in vikarier till viss del då. På läkarsidan så har vi de här 4 stycken som är fasta. Och de är ju överläkare. Och sen så har vi en som blir specialist nu i oktober som kommer tillbaka. Vi har en som ska gå i pension, men det finns ju ett intresse av att flytta hit. Men sånt här gör ju att vi har en på gång som håller på att bjuda på hus och sådär. Men sånt här skrämmer ju bort. Så vi får väl se. Mm. Ja. Japp. De här siffrorna för kostnaderna som var... Jag skulle gärna vilja veta om ni har något svar på varför Övik sticker ut så mycket. Jag har inte sett den skillnaden i tidigare statistik, att det är sån skillnad. Jag törs inte säga om det. Jag vet inte heller, så jag kan stå för det. Men det kan ju också vara, om man ska tala till deras fördel, att det kan ju variera lite med extra personal, stafettläkare. Så att det kan ju hända att
att det kan variera mellan åren också, att de var extra missgynnade det året. För i just det avseendet borde ju en förlossning vara dyrast hos oss. Mm. Så att, men det året var det inte så i alla fall. Och inte året innan heller. Nej. Ja. Eftersom vi har få, menar jag. Mm. Ja, men då tror jag vi tackar er. Mm.